sista biten, dubbelbrytande. Det här funkar faktiskt experimentet nu. Det kanske inte syns jättebra. Det syns framförallt inte jättebra i inspelningen. Men ni ser, jag hoppas ni ser. Vad jag lagt på skärmen där är ett streck helt enkelt. Det är inte så spännande. Och jag har lagt en kristall ovanför. Och så ser man strecket genom kristallen. Inte heller så där jättespännande. Men vad händer nu om vi börjar vrida? Titta. Oh, ni kan ju. Det blir två streck. Dubbel. Precis, den bryter dubbelt. Så det är en dubbelbrytande kristall. Det var väl... Så om ni tittar noga så ser ni att det ena strecket rör sig. Det andra strecket påverkas inte. Det ena strecket bara går rakt igenom. Det... Ni ska också, den här kommer ni också få med på till övningen så att ni kan prova testa med den. Det är ganska förvånande. Och det här har vi. Yes. Jag tänkte om du vrider ännu mer på stallen kommer att se på andra sidan. Ska vi prova? Ja. Ja, det kommer det också. Jag tänkte ta det efteråt, men om ni nu ber om det. Så. Det funkar jättebra här nere. Det får ni testa själva. Det syns, vad som händer är ju att de här två delarna har olika polarisation. Om ni ser att ni släcker den ena eller den andra. Som sagt, den där polarisationsgottelådan kommer med på övningen. Så den får ni prova. Men jag ska i alla fall rotera den. Vidare. Och där flyttar den upp på andra sidan. Alltså det är ju lite... Alla magiker har trick. Det blir mer spännande med ett streck än en prick. För har vi ett streck så ser det ut som att det är ett streck. Det är klart att det är två streck. De har bara skiftat sig. Så det ser ut som ett streck fortfarande. För ritar du två streck över varandra skiftade så ser det fortfarande ut som ett streck. Nu ska jag säga, jag borde ha någon prick någonstans på någon av papperna här. Vi gör så här istället. Om vi tittar på pilarna med prickarna så den ena pricken står stilla och den andra bara roterar runt. Där ser ju strecket ut som ett streck. Men som sagt, det är bara för att det är två streck över varandra. Men som sagt, den här tar vi med oss till övningen. Det är lite reklam för övningen det här, för det här är rätt så roligt att leka med. Så kom på övningen och fråga övningsledarna allt möjligt. Vi ska väl ha lite om varför beter det sig så här. Det är mest kristaller vi har den här egenskapen. Vi behöver någonting som har en asymmetri. Vi behöver någonting som olika egenskaper i olika riktning. Kristaller är typen sånt som kan se olika ut. Som påverkar polarisation med olika polarisation är olika. Det kommer in ljus om det svänger på ena riktningen. Vad det boken säger om det inte hade varit någon växelverkan mellan ljuset och materien. Så hade vi gått igenom med ljusets hastighet. Då hade inte här hastigheten påverkats. Men eftersom vi nu växelverkar med den här dipolstrålningen. Vi sätter igång elektroner som rör sig. Så beroende på hur det svänger så kan man ju tänka sig att det är lättare eller svårare. Det här är fruktansvärt handviftande. Men det kan ju vara lättare eller svårare att röra sig. Och beroende på polarisationen så kommer hastigheten ändras. Och ändrar sig hastigheten så ändrar sig brytningsindex. Så vi har olika brytningsindex beroende på hur ljuset svänger. Och det beror på om du har någon form av symmetriaxel. Det exemplet de har i boken, kalcit, har en struktur som ser ut någonting sånt här. Vi har syremolekyler och vi har kalciummolekyler. Den här finns ritad i boken så försök inte rita av min.
Är det verkligen syremolekyler? Jag har skrivit det här ska vara syremolekyler tror jag. Vad har vi här? Kol. Okej, vi har tre atomer. Vi får ett plan av syreatomer. Så vår kristallstruktur ser ut någonting sånt här. Och här kan man ju tänka sig att de här två. Är det någon som har boken? Är det, vad är det för atom som sitter här? Det är kol. Det är kol. Ja, men det är bra. Den här axeln här. Genom blir någon form av symmetriaxel. Om vi tittar längs den, om vi skickar in ljus längs den. Så spelar det inte så stor roll om ljuset svänger så här eller så här. Det ser ju likadant, det passerar om varandra, kolkalcium, kolkalcium. Men det är ju syremolekylerna här ute som bestämmer planet. Det påverkar inte så. Oavsett hur det svänger, om vi skickar det längs den här axeln. Som också då kommer att kallas optiska, den optiska axeln. Så skickar vi längs den optiska axeln. Så spelar det ingen roll vilken polarisation vi har. Om vi däremot skickar vinkelrätt mot, vi kommer in med någon vinkel. Det horisontalpolariserade beter sig precis likadant som det här. Det horisontalpolariserade har också syremolekyler runt omkring sig. Det svänger vinkelrätt mot den optiska axeln parallellt med det här planet. Så av någon anledning så brukar det kallas parallellljus. Det rör sig med hastigheten V parallell. Det vertikalpolariserade däremot, här blir det skillnad. Helt plötsligt så har vi ljus som svänger längs den optiska axeln, längs den här. Den ser helt plötsligt ett helt annat material. Den har kol och kalcium. Man kan tänka sig att om det går fortare eller långsammare, det är svårt att veta. Men det kommer ha en annan hastighet i alla fall. Med vinkelrätt. Det är vinkelrätt mot det här planet som är uppbyggt av syre. Verkar det märkligt? Som sagt, det här är för att ni ska labba på det. Ni har labbat på det lite grann. Ni kommer inte lära er att kunna exakt varför beter sig de olika kristaller på olika sätt. Det viktiga här är att vi bryter symmetrin på något sätt. Så beroende på hur vi skickar ljus genom så kommer vi få olika brytningsindex. Det här är enaxlade. Man skulle kunna tänka sig kristaller som har fler symmetriaxlar. Och det beror på fler sätt hur vi skickar in ljuset. Otroligt användbart material. Ett exempel om vi har en sån här platta. Någon tjocklek. Så vi säger tjockleken D. Och vi har en optisk axel på det här hållet. Om vi nu skickar in ljus med två polarisationsriktningar. Vi har både vertikalt och horisontalt. Jag fick en bra fråga om det här förresten. Alltså, varför ritar jag bara de två när jag säger opolariserat? Och det är ju för att alla andra komposanter går alltid komposantuppdelade. Ljus går alltid dela upp. Så att opolariserat ljus går alltid dela upp så att vi har en vertikal komponent och en horisontal komponent. Men nu kommer den ena svänger parallellt med den optiska axeln. Den andra komponenten svänger vinkelrätt mot den optiska axeln. Så när vi väl passerat den här så kan det mycket väl vara så att den ena har hunnit igenom lite längre än den andra. Vi har två olika brytningsindex. Vi har brytningsindex som inte är samma. De varierar. Och som sagt, jag nämner inte så mycket nu vilken som är störst eller minst. Men ni kan ju tänka er om de olika komponenterna, vertikalt och horisontalt, upplever olika brytningsindex så kommer det också ta olika lång tid att passera igenom. Och det, som sagt, är väldigt användbart. Man kan räkna ut hur stor vägskillnad är det, optisk vägskillnad. Det blir skillnaden i brytningsindex. Så stor skillnad har de i brytningsindex multiplicerat med tjockleken. Så mycket varierar
längden. Så mycket längre har den ena komponenten gått än den andra. Ofta är väglängdsskillnad i längd inte så lätt att beskriva, utan vi vill istället beskriva det som en fas. Ändringen i fas mellan de här två. Då får vi räkna om det till 2π genom lambda. Vi skalar om den här gånger delta. Vi skalar om till en fas istället för en väglängd. Och får 2π genom lambda. Gånger skillnaden i optisk väglängd. Så mycket längre har den ena gått än den andra. Nu får de här plattorna olika, vi har olika namn för dem. Om skillnaden i brytningsindex och tjocklek är så att delta phi är lika med pi halva, då har ju den ena vågen hunnit en kvarts våglängd längre än den andra. De har skiftats en kvarts våglängd ifrån, och vi kallar den kvartsvågsplatta. Och man har dem till olika saker. Vi kan ju till exempel skicka in ljus som har linjärpolariserat, vinklat i 45 grader. Det delar vi upp i en horisontal komponent och en vertikal komponent. Den ena fördröjs en kvarts våglängd i förhållande till den andra. Det vill säga vi får en sinusvåg och en kosinusvåg. Vad blir det för ljus efter plattan? Precis, cirkulärpolariserat. Så vi sätter en kvartsvågsplatta här och får cirkulärpolariserat ljus. Riktningen beror givetvis på vilken av dem som har fördröjts i förhållande till den andra. Ett annat användbart exempel är ju om fasskillnaden är pi. Den ena har fördröjts en halv våglängd i förhållande till den andra. Vad händer då? Om vi tar kompensantuppdelare igen, vi har våra två kompensanter. Den ena fördröjs en halv våglängd, det vill säga sinus blir minus sinus. Hur ändras polarisationen? Precis. Vi kommer få linjärpolariserat igen på det här hållet. Låter det okej? Okay? Inte för jobbigt. Just de här halvvågsplattor och kvartsvågsplattor är väldigt användbara. Det används otroligt mycket för att styra ljus. Se till att vi får cirkulärpolariserat ljus när vi vill ha det. Eller göra om cirkulärpolariserat ljus till linjärpolariserat. Det blir precis det omvända. Om vi skickar cirkulärpolariserat ljus genom en kvartsvågsplatta så får vi ju linjärpolariserat igen. Vi kommer tillbaka till det med de här 3D-glasögonen och använder cirkulärpolariserat ljus. Men den här dubbelbrytningen, Varför får vi två linjer av det hela? Här uppe går vi in så att vi antingen har vi följt den optiska axeln eller gått in vinkelat mot den optiska axeln. Men om vi istället går in med någon vinkel, vi tar en stor kristall och så sätter vi den optiska axeln snett igenom. Vi pudlerar vår kristall, vi skär vår kristall så att den optiska axeln är på ett visst håll. Det är ju kopplat egentligen, den optiska axeln är väldigt kopplad till hur kristallen växer och hur formen är. Så är man en duktig kristall så kan man ju säkert titta på en kristall och veta var är den optiska axeln. Jag mäter hellre upp det med ljus och försöker förstå det. Men de är kopplade, men det går att polera dem ändå så att vi får två ytor, så att vi får en optisk axel med en godtycklig vinkel här. Och in här skickar vi återigen opolariserat ljus. Nu går det rakt in. Och vad som hände, sa ni, det ljuset som svänger, nu får ni tro mig, det ljuset som svänger horisontellt går bara rakt igenom.
Den optiska axeln är den här symmetriaxeln i kristallen. Den är, i det här fallet, mellan en axel som går mellan kol och kalcium. Om du svänger vinklat mot den eller parallellt med den, så får du olika egenskaper. Det. Men vad som händer med den andra polarisationen, helt plötsligt så händer ju någonting och den går av. Den böjer av med någon vinkel. Och sen kommer den ut. Den kommer få samma brytning. Så helt plötsligt så gäller inte den vanliga brytningslagen. Ljus som går in rakt in böjs av. Och varför gör du då det? Det är det här jag ska försöka få en liten handviftande förklaring för, lite förståelse. Det är väl beskrivet i boken, detaljerna kring det, men att förstå vad som händer. Vi har vår gränsyta här. Ljus kommer in, vi har en optisk axel. Jag har ritat den nästan 45 grader. Och nu tittar vi bara på det här ljuset som svänger vertikalt. När det kommer in hit så kommer det skapa elementarvågor. Det kommer sätta igång en rörelse. Det kommer skicka ut ljus. Och det här ljuset rör sig utåt från de här elementarvågorna. Men nu har vi ju två brytningsindex. Vi har i den här riktningen så har vi brytningsindex L vinkelrätt. I den här riktningen har vi brytningsindex M parallell. Så vi har två olika brytningsindex, det vill säga vi har två olika hastighet. Så om vi skapar en sfärisk våg här och skickar ut det, så kommer den röra sig med olika hastighet i olika riktningar. Vi gör Huygens princip igen, men vi skickar ut vågorna med lite olika hastighet. Och helt plötsligt så ser våra elementarvågor ut så här istället. Det blir som ellipser, de rör sig, som jag har ritat ut, så rör de sig fortare i den här riktningen. Låter det okej? Vi tänker här en våg, vi skickar ut ljus, Sveriges ljus i alla riktningar. Eller inte riktigt alla riktningar, så det är en dipol. Vi skickar ut i olika riktningar. Och beroende på brytningsindex så kommer den röra sig olika fort. Så den här vågen ändrar form. Så länge vi är inne i materialet så ändrar den här vågen form. Om vi nu gör det här för väldigt många elementarvågor, så får vi ju samma utseende för allihopa. Det blir de här ellipserna som är skeva. Och vi får helt plötsligt en vågfront som är skiftad i sidled. Den här vågen rör sig inte längre rakt fram, utan den böjs av. På grund av att vi har två brytningsindex i materialet. På grund av att vi har olika till höger och vänster i det här fallet. Lite märkligt, det tål att titta på ett par gånger. Men den här bilden att ha de här elementarvågorna, Huygens princip med deformerade vågor, är faktiskt väldigt bra. Den visar tydligt på vad det är som händer. Jag hoppar över det nu. Optisk aktivitet finns det också. Det tittar ni på polarisationen. Det skapar ingen polarisation. Det bara ändrar linjärpolarisation. Optisk aktivitet ändrar bara vilken vinkel. Varför kan man inte bli optisk polariserad med det? Ja, för du kommer ju. Du vrider ju den ena komponenten. Om den är linjär från början och du vrider den, så bibehåller du den. Kommer du in med elliptiskt ljus så kommer du påverka. Det kommer ju vara elliptiskt sen också. Men du vrider, det är verkligen att du bara vrider riktningen på det. Det här ändrar riktningen på var ljuset går någonstans. Optisk aktivitet ändrar bara riktningen på din polarisation. Som ljuset svänger rakt upp här från början, så kommer det, när det passerar genom materialet, börja svänga mer och mer i sidled. Men det går hela tiden rakt framåt. Ska det verkligen vara en parallell och en vinkel? Skulle inte det vara tvärtom? Jo. En parallell vara längst. Det hade varit jättetrevligt om boken hade gillat den. Jag försökte hålla samma notation som ni har i boken. Det är vinkelrätt och parallellt mot planet med syratomerna där. Så det är inte med den optiska axeln, utan det är det här planet istället. Det är precis tvärtom. Spelar ofta mindre roll
vilken som är vilken, bara för det ni vill veta är skillnaden mellan dem. Som den ena är parallell och den andra, det är skillnaden ni vill ha fram när ni räknar på det. Jag ska visa ett. Ni ska få testa det här också själva sen. Här på optisk aktivitet. Jag ska bara visa att det finns. Man kan inducera optisk aktivitet genom att trycka på saker och få spänningar i material. Så börjar de helt plötsligt. Återigen, ni har två korsade polarisatorer och har sätter igenom en plast i det här fallet. Vinkeln och sen trycker ni på den. Det ser fint ut härifrån. Ni får titta på det när ni syns det någonting. Det kanske faktiskt kan synas i den här. Det här är om ni gör maskinkonstruktioner, kan vara bra att testa och se precis hur spänningarna fördelar sig i. Det syns ingenting. Ni får ta det på övningen. Prova gärna med den här också. Det är precis samma sak, fast det är bara en massa tejpremsor. Stoppa det mellan två korsade polarisatorer. Och det börjar bli, det blir faktiskt ganska tjusigt. Om ni då vrider det. Vad som händer här är att det blir optiskt aktivt och en av färgerna släcks ut. För ni kan vrida antingen på tejpbitarna eller på polarisatorerna och se hur det... ni är i form idag. Se hur det byter färg. Jag ska väl sluta med de här smurfarna. Hur funkar det egentligen? Vet ni det? Det är såna här glasögon. Testa gärna på övningen och titta på de här, hur de beter sig. Det här kan man lura många fysiker med, för det här tycker inte fysiker om. Att saker, det ska inte spela någon roll vilken ordning det kommer i. Men om ni har, så ser om det går att se, om ni har glasögonen och sätter för plattan, så ser man fortfarande igenom. Tar man istället bakom. Ni ser. Sådär. Ni ska titta från det hållet. Helt plötsligt blir det svart. Sätter ni det framför, ser ni igenom. Sätter ni bakom, det blir svart. Varför? Det där är inte... Så där beter sig inte fysik. Med polarisation gör det. Polarisation, där tappar även fysiker lite det här känslan för hur tusan beter sig i världen egentligen. Så testa lite med det där. Men jag ska förklara hur de där fungerar. För det är... Ni har säkert sett de gamla. Den gamla sortens glasögon, de var röda och gröna. Allt stereoskopiskt seende bygger på att man ska få en bild med vänster ögat, en bild med höger ögat. Så då hade man två bilder, en röd värld och en grön värld. Och så såg man den ena med det ena ögat och den andra med andra ögat. Det kom ett mellanläge där när de försökte ha bioduken blänkande så den reflekterade perfekt, och sen hade två projektorer. En som projicerade linjärpolariserat vertikalt och en horisontellt. Och sen hade man ett par polarisatorer bara på glasögonen. En som släppte igenom vertikalt och en som släppte igenom horisontellt. Det funkar jättebra så länge man satt blickstilla med huvudet. Om man rörde lite på huvudet så såg man båda världarna. Ingenting. Du får se. Du får prova. Testa. Bara lite. Vad de gjorde var att de ville ha istället för linjärpolariserat ljus, så ville de ha cirkulärpolariserat ljus. För cirkulärpolariserat ljus spelar inte så stor roll. Och sen har du då en projektor som sänder ut med högerpolariserat och en med vänsterpolariserat. Och det ena ögat ska då se den ena, den andra ska se den andra. Så vad man gör är man har en projektor. De ser ut så här fortfarande. Vi skickar ut. Vi skickar ut opolariserat ljus. Men många börjar fundera då. Det blir lite liv i salen äntligen här. Vi ser att de polarisator framför.
Och vi får vertikalpolariserat ljus efteråt. Sen sätter vi en sån här kvartsvågsplatta. Vi har linjärpolariserat ljus. Vi sätter en kvartsvågsplatta och ser till att vinkeln mellan de här är rätt. Och får cirkulärpolariserat ljus. Det blir lite slarvig ritning här hela, men det vänster, kan säga att det här är vänster. När det reflekteras så kommer det tillbaka omvänt. Det byter riktning. Höger, vänsterpolariserat blir högerpolariserat när det reflekteras. Det här är vår bioduk här. Och vi reflekterar ljus. Det här är transmissionsaxeln ritad många gånger. Det har inte varit så petig. Men vad händer då i glasögonen? Vad är glasögonen uppbyggd av? Jo, vi sätter precis omvänt här. Vi sätter en kvartsvågsplatta. Så vårt ljus som nu kommer högercirkulärpolariserat passerar en kvartsvågsplatta och kommer igenom. Då har vi vridit ljuset först en gång, sen en gång till. Så det är en halvvåg, det vill säga vi har precis vridit polarisationsvinkeln 90 grader. Och sen glasögonen här på andra sidan, de har en som har transmissionsaxeln på det hållet. En som har transmissionsaxeln på det hållet. Här, det ögat ser inget. Och här har vi ju, här har vi ljus. Så, allt den här projektorn skickas ut ses av ögat med den här. Sen har man en projektor till där vi vrider på andra hållet. Vi har tvärtom, så vi ser det med det istället. Jag vet inte om ni har gjort det. Det var också så här roligt misstag. Om man behöver gå på toaletten när man är på 3D-bio. Och sen glömmer man ta av sig glasögonen. Så tittar man sig själv i spegeln. Hur ser det ut? Och framförallt om ni tittar i spegeln och blundar med det ena ögat. Det blir helt plötsligt svart på det ena glaset. Alltså det är sånt här, det är sånt där fysiker gör när man tröttnar på små filmer. Så blir det svart på det ena glaset. Men vilket glas blir svart? Prova gärna. Det andra. Det som blundar. Vilket öga ser du i spegeln? Ser du ditt öga som är öppet eller ser du ditt öga som blundar? Nej. Prova. Det är 50-50. Det var. Fundera. Alltså, räkna igenom det där ett par gånger. Så. Men jag... Det räcker där. Det var allt med polarisation.